Men först, känn ingen sorg. För mig, Göteborg. Sörj inte. Rickard Olsson är tillbaka. Nu, mina damer och herrar, varsågod. Ja, men då är det dags för ännu en sommarkväll. Så kommer tillbaka med en buffé av rang. Nästa spricker i sommaren att vi ska prata rymd, debatter, affärer, världsrekord, eventuellt. Två gamla barnhållskamrater, den här mannen. Superrösten kommer också hit. Och så dansade alla. Med det sagt, är allt på banan. Nu sätter vi igång! Härliga sommarkvällar med Rickard Olsson börjar snart i ettan.